Good morning. Morning. You have the CMR? Yeah. Thank you. Must be right place. Yeah, I think so.
Yeah, good morning. Thank you. Yes, 20 minutes I open.
Kolla vad jag kan. Thank you.
22. Ja. Ska jag köra ut dem direkt och ge lapparna till Dankan, eller? Ska du ut dem direkt? Ja, det är 22 år. Ja, det var det. Va? Det var det jag flyttade igår. Ja. Vad skulle du köra ut dem så? De skulle väl gå på fredag? Nej, så skulle få hem 25 buttar. Jaha. Innan fredag. Och vi går till en plats och går för att det kommer upp. Jaha, ja, jag har för mig att du sa att de skulle ut direkt. Ja. This. Thank you for watching.
Don't forget to like and subscribe, and I'll see you in the next video. Bye. You want the Vicente blotter back? The... If... Yeah, you can close here, no problem. Okay. So, see you in the next video. If you like the video, subscribe. Yes, bye.